Vi har precis kommit till slutmålet, första dagen på Safari-rallyt. Det har varit otroligt spännande, lärorikt, väldigt häftig upplevelse. Vi började på första sträckan, lite avvaktande, vi visste inte riktigt vilken pace vi skulle hålla och det var ganska styrt på vägen, så vi tog det lite för lugnt, tappade lite tid. Sen på sträcka två då laddade vi på lite mer och var en minut, vi vann sträckan med cirka en minut, så då åkte vi bevisligen lite för fort. Så vi bestämde oss inför tredje att vi skulle lugna oss lite grann, men vi backade av lite grann för mycket och den var otroligt styrksträcka. Jag har aldrig kört något så styrkt genom mitt liv, så att jag tror ändå att vi gjorde rätt. Visst, Ken och Chris tog mycket tid på oss, cirka 3 minuter på den sträckan, över 7,5 mil tror jag det var. Så de måste ha riskat lite mer, men idag it did pay off for them today. Vi får se om det funkar och hålla det tempot framöver, men planen är att gå in i morgondagen med allt vi har lärt oss från idag och hålla lite högre tempo än vad vi gjorde på sista sträckan. Så då vet vi att vi är med och fightas där uppe i toppen. Jättehäftiga vägar, otroligt vänliga människor. Henke, hur var första dagen som kartläsare? Ja, det var spännande. Mycket spännande. Det har väl gått över förväntan. Det har jag gjort. Det är dammigt, hoppigt, studsigt. Nej, det var kul. Fantastiskt kul. Ja, Henke får godkänt första dagen. Imorgon hoppas vi på ett VG.